Vem vill ha quiver? Vi vill ha quiver. Vi borde gå tillsammans nu, det här är... Här. Nej! Ja, bra. Bra, mamma. Det gick det? Tusk dog. Vård ligger. Oh! Han räddar den. Jag salvar dig, Arvid. Jag såg. Ember dödar mig. Tusk! Asså! Oh god. Ja, kör. Kom ut. Vi är ett lagen. Bort, fan. Bort. Alltså vi är fyra. Det är fyra döda. Det är det som går i.